Så det är den här vägen som är bäst. Åh nej, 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 jag hatar det här. Oh, åh! Oh, jag klarar det. Ropa inte här innan du är i mål. Nej, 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 nej. Vad sa du? Ropa inte här innan du är i mål. Nej. Oh shit, shit! Gasa då! Den är gasad. Så mycket! Ja, ja! Fan! Jo, fan! Ja! Åh, där är min gamla fel! Jag körde in i min gamla bil igen! Oh. Ja! Oh. Nej! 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 Oh, men du kanske inte kan vinna. Jag ska, jo, jag vet. Jag har en taktik. Nej! Nej! Fan, jag bra! Nej, nu drog vi paniken till sig. Ja! Akta dem! Fy fan, jag hatar det här jävla fitta, säger jag bara. Åh, nej, det är inte så synd. Alltså fy fan, min gamla jävla bil det. Ja, det är ju nog nära. Men det är det. Vänta, Sten. Fy fan! Dra på filmen, det är tv här, jag vill se. Där är jag. Va? Dra på den i tv.